God morgon! Klockan är 7 och jag har varit vaken sedan 6:30 för att vi ska vettchecka Fideli. Idag har jag sett den här. Så jag tänker att jag ska vlogga det. Och det är kallt ute. Det är inte så kallt, det är plusgrader. Men jag fryser ändå. Och ni ska hit sen och få morgonmat. Nej, jag ska, det ska de få i släpet. Just, de ska få sin kraft med i alla fall. Det måste de faktiskt ha. Och sen så, Nalle ska inte vettcheckas. Så att han får gå ut i hagen, för nu börjar hästarna på grannstallet gå ut. Så då får han gå ut i hagen och äta sin frukost. Jag vill se vad vi gör här. Så. Som har försökt äta upp det där. Ja, men fyrhjulingen, den står i vägen. För jag stod där ridbanan igår. Så fyrhjulingen står i vägen, så jag ska flytta på den. Så, let's go and åka som fyrhjuling. Jo, tjena. Mysigt att sitta på den här. Okej, vänta. Jag kan nog inte visa när jag åker fyrhjuling. För nu börjar det regna på kameran också. Jag råkade köra ner en pinne. Jag vet inte om ni ser den än. Jo, där ser ni den. Oops. Just nu känner jag att Fideli lite chockad. För att klockan 7 på morgonen när jag ställer upp henne på gången. Det tillhör inte vanligheterna. Vad gör du? Nu är dammpesten klar. Så nu ska vi lasta henne. Men det regnar ute, så jag vet inte om jag vågar filma. Alltså, vi tycker det är så jobbigt. Vi bryter så mycket rutin. Egentligen ska hon stå på den här sidan. Så när vi ska gå in så bara gick hon mot den här dörren. Hon bara, nej! Så nu står hon på den här sidan. Hon är lite ledsen faktiskt. Hon ska få mat, så då kommer hon bli glad. Så nu ska vi gå ut. Men det här kommer jag verkligen inte kunna filma. För jag ska hålla en höpås i andra handen. Eftersom att han är så hungrig, så kommer det aldrig gå. Mm. Nu är klockan 6:50 och vi skulle egentligen åkt 7, så nu måste jag dra. Men nu har någon fått mat i alla fall och hästarna där borta börjar komma. Så nu får han vara lugn och snäll. Vi är på väg hem igen och klockan är 9:13 och Fideli var fin, så hon ska få följa med till Ljungby nu. Alltså nu är jag inne och nyss när jag var ute, då regnade det, men nu när jag har kommit in, då är det sol. Jag bara, jaha. Men jag glömde helt bort att jag vloggade, så jag har mockat och gjort hinkar och så släppte jag såklart ut Fideli. Hon får gå i sån här liten sjukkage fortfarande, för att jag vill inte att hon ska springa liksom, för att hon kan ju ha vrickat sig. Så då vill jag inte att hon ska springa. Så hon går i... Fast det är fortfarande inte en liten sjukhage. Det är typ 2 sjukhagar. Men jag ska göra lunch. För att jag ska åka till skolan. För jag tänkte om jag skulle åka när jag kom hem. Så skulle jag komma till lunchen. Och då har vi godare lunch hemma. Så jag ska åka till... Jag ska bara gå i skolan 2 lektioner. Värt det. Men det är för att jag har missat så många musiklektioner. Så jag kommer seriöst bara vara på 6 musiklektioner i år. Eller ja, max 6. Jag borde kanske se 4 eller 5. Ja, men... Så jag ska göra köttbullar och makaroner.
det är det bästa som finns. Min favoritkastrull har gått sönder, så att mamma och pappa köpte en ny kastrull som jag inte ens visste att de hade. Så den är konstig för att den är typ något konstigt material här, men här är den vanligt, men där är den konstigt. Ja ja, det går att koka i. Just det, det blir spaghetti istället för makaroner, för spaghetti godare, men jag trodde inte att vi hade någon spaghetti hemma. Så nu vart jag glad. Och nu vart det inte spaghetti och köttbullar, för att pappa, han har med sig så här matlåda till jobbet. Så han hade glömt sin. Så då var det jag fick äta. Så det är gårdagens middag som jag äter idag. Men jag ska försöka hitta några grönsaker eller någonting. Jag vill typ ha tomater eller gurka eller någonting. Hur känns det att vara i min kyl? Hur kan ni säga att ni har varit i... Ni har varit igen för brattskyl. Benny. Masterchef Jennifer in the making. Look at this. Jag har värmt det och lagt på det. Mycket avancerat. Skärt tomater. Mycket avancerat. Jag kommer helt klart få A plus i hemkunskap. Tjenare! Nu är klockan 16.06 och jag är hemma från skolan. Och jag fick lite stressigt där, så jag vet helt ärligt inte ens vart. Åh, det var vatten på golvet. Sluskens vattenskål är där. Usch, oj, sådär ska vi inte ha det. Så jag vet helt enkelt inte vart jag avslutade senast. Men klockan är i alla fall strax efter 4. Och jag kom hem någon gång strax 3:30 kanske, något sånt där. Så nu så ska jag göra mat. Och det lär väl bli mackor eller typ såhär spaghetti eller någonting. Och sen så ska vi ut i stallet. Men jag ska ändra vår tävlingsplanering. För att vi gjorde en tävlingsplanering för ett tag sedan. Men den har blivit lite ändrad på sistone. Så jag ska bara skriva om där först. Så där jag nu är Mellis in the making. Och här har vi en omelett. Omelett ser så vidrig. Oj, gud, jag hicka också. Det ser ut som en spia. Sen har vi bröd i ugnen. Och så har jag fixat tävlingsplaneringen. Och nu håller jag på här med min Snapchat. Och Snapchat är... Alla ni som inte följer mig på Snapchat, alla mig, jag heter Jennifer.bratt. Och inte punkt i ett ord, utan bara en vanlig punkt. Eller vänta, ska jag filma den här snapkoden kanske, så kan man lägga till mig. Ska vi göra det? Så kan man nu typ så här screen med det här eller någonting. Jag vet inte. Ah, ja. Tjena, nu är klockan 6 och... Vänta, jag glömde filma. Jag gav hästarna mellis runt 4:30. Och efter det så gjorde jag och mamma då mellis. Som jag visade, det var omelett med mackor med ost på. Och så gjorde jag boy. Jag tror inte jag visade det, men jag tror jag sa det. Någonting i alla fall. Alltså sorry, jag bara missat och filmat typ fett mycket. Men alltså kolla vilken jacka jag på mig. Jag hade på mig den idag i skolan också. Men jag hittade den i morse i garderoben. Jag köpte den sedan 2015 på Baltic. Kolla här på ryggen. Jag vet inte om ni ser. Det kanske är spegelvänt eller något. Men jag hoppas att ni ser. Det står i alla fall så här Baltic Cup Flyinge 2015. Jag tycker alltså... Det var mitt första Baltic jag köpte den på. Så den är lite speciell. Oj, nu har handtaget lossnat på dörren också. Det är som är... Vi har inget så här nytt fancy stall. Utan det är ett gammalt stall det här. Så då går saker sönder lite då och då. Jag får damp. Så, nu. Ja, nej men Fideli, hon reds inte i måndags eller i tisdags. Så ser ut som att jag kommer ha det kul idag. Och det är ju knappt i söndags heller och travar det bara. Och idag ska hon rida, så jag får väl ett härligt och bra ridpass på henne. Ser vi fram emot. Och så ska jag trimma nanen. Och han har också varit skitpigg, han har typ vårkänsla eller någonting. För han är ju väldigt pigg. Men det är roligt för att han hoppar väldigt fint just nu. Men man märker att han är glad. Och så länge han är glad så är jag nöjd. Kolla Fiddes täcke. Har hon rullat sig någonting? För det är helt snett. Ja, jag ska i alla fall börja med att ta in nanen. Och mocka gjorde jag som sagt då i morse. Och jag gjorde även hinkar. Men guess what? Jag glömde filma. Ja. Men ni får en liten bonus om att du var på veterinärkliniken istället. Jaha.
Jag vet faktiskt inte om jag kommer få in honom, för han går där borta. Han kommer alltså inte till grinden. Vi får se. Kan ni gissa vem som hade rätt? Hör du, lilla skit. Han springer i alla fall inte så fort. Men den här hagen är mycket mindre, så jag kanske ska prya upp honom i ett hörn eller något. Nej, nanen. Vad gör du? Den här hästen kan vara bland det drygaste jag sett. Mitt uppe i när jag försöker fånga honom. Springa till sin vattenhink och börja dricka. Vad är det här för beteende, nanen? Seriöst. Ska jag prya upp honom i ett hörn? Hade jag tänkt. Åh jävlar, alltså, han springer nästan över mig. Han är farlig. Kolla. Nanen, kan inte du bara bete dig som en normal häst? Snälla. När jag har varit en godishink och står och matar Fidelin med godis. Det är därför hon ser ut som en liten kamel. Och någon där borta är väldigt avundsjuk och som vågar ändå inte komma. För att då är han liksom förlorat. Så jag tycker Fidelin kan få stå här och äta lite godis så länge då. Bara för att någon är dum så får hon godis. Det tycker hon om. Bra deal. Aj, snygga vinklar man får på dig nu. Nej! Tappar jag den? Nej! Men skärp dig! Du är det... Oh my god! So small, watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing. Så där, nu har jag ridit Fideli. Hon var jätteduktig. Hon var jättepigg och galen. Jag red ju halvt i söndags och så red jag inte alls i måndags och tisdags. Och den här hästen är ingen häst som ska vila överhuvudtaget. Så ni kan gissa hur hon var idag. Hon var pigg. Hon hade lite energi, ja. Men hon var väldigt fräsch. Jag la så här små, någon liten volt i trav i båda varven. Och hon liksom var jättefräsch och fin. Och bara, åh, nu kör vi. Så det var skönt, för att om det är liksom något ställe en häst markerar på, så är det ändå typ så här på små volter. Så nu är jag jättetaggig för Jugby. Och nu ska mamma ut och tvätta hennes svans och kyla benen. Och sen ska jag rida Nanen. Men vi fick ingen film heller på när jag red henne. För att vi ska faktiskt till Belgien och tävla. Vi är Nalle vecka 14-15. Och vi ska åka med några kompisar då. Så mamma pratade med dem om ja, hur vi ska göra och lite sånt där. Så det var därför jag inte fick någon film på Fideli. Men jag ska se om jag kanske ska få någon film på Forstrat Nalle. Man, pannlugg och kroppen. Man spelar var så lera, så jag spolade av dem. Och nu ser ni nu hur äcklig svansen ser ut. Den ser ännu äckligare ut nu. Alltså det är så vidrigt. Men nu ska jag i alla fall börja sätta på någon benskydd. Och jag är inte säker på att jag kommer få någon film när jag rider honom heller. För att mamma håller på att fixa Fidelis svans. Och så vet jag inte om hon kanske börjar packa till imorgon. För imorgon åker vi till Ljungby förresten. Och ja, jag kommer vlogga där, jag lovar. Så vi får se, jag kanske inte alls får någon film. Men ni har ju fått se ni hos veterinären idag. Jag tänker det kanske kan vara lite fokus i vloggen idag. Men nu ska jag fortsätta fixa Nalle, så ses vi förmodligen efter jag ridit honom. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow
blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive. Nu är Nalle färdigriden och nu så ska jag gå ut till honom för ni ska få se. Jag fick ju faktiskt lite filmer. Mamma kom ner en stund, men det var i början när vi passade så han var inte så fin då. Han var ganska stel och spänd. Men nu står han här ute och vi ska tvätta hovar, ben och även hans äckliga svans. Ew. Ja, nej, men sen så vi ska packa och så imorgon, för vi åker bara sätta upp strax innan lunch. Så all packning och så får ni se i min nästa vlogg. Jag sa det va? Jag ska vlogga i Ljungby i alla fall. Gud, jag känner mig typ helt borta. Jag har typ varit helt borta idag när jag vloggat, känner jag. Men nu ska jag tvätta Nalle. Ska vi köra så här för- och efterbilder? För att det är så mörkt ute liksom det här. Det går inte att filma. Vi har ingen så här bra lampa heller. Vi kör lite före och efterbild. Och nu är det utomhus, men ja, it's not so fresh. Så vi kör. Tror ni inte att jag glömmer att filma när jag precis har lagt i alla produkter och allting. Men den är i alla fall flätad. Jag kan säga det, ni ser här att svansen, den är ju liksom, den är ju faktiskt vit. Och så här såg den ut. Den var lika vit och fin när den var utsläppt också. Gud, det typ så här blänker lite i kameran så ser extremt vit ut. Det tycker vi om. Men som sagt, jag suger på att göra svansflätor. Åh, nu vart det snett. Jag tänkte bara, nu ska jag olja hans hovar. Och sen så ska han gå in i sin box. Och så ska jag sopa stallgången och bara ta in tränsen och tvätta vätten och sådär. Så där ja, nu är tränsen snurrade. Hästarna på sig innertecken. De har fått kraft och hö. Hihi. Någon också innertäcke, hö och kraft. Så nu är det väl dags för att avsluta den här stallvloggen. Och jag tänker att jag ska göra det med dagens frågor. Oj, där kommer tumme. Och klockan är nu 9. Så jag tänker att jag går in och svarar på lite dagens frågor. Hejsan, nu har jag ätit middag och så och kommit in. Och jag hade tänkt att jag ska svara på 2 stycken dagens frågor. Och den första är, vad har du för underlag i boxarna? Och vi har torvmix, alltså en blandning av torv och sågspån. Och vi är väldigt, väldigt nöjda med det. Det kan bli lite mörkt, men då lägger vi bara in en torrball. För vi har, eller vad säger jag, spånball. Vi lägger in en spånball när det blir mörkt. För att vi har spån i släpet. För att det är ljust och fint och så. Men vi tycker spån är jobbigt att mocka i. Torrmix är mycket skön att mocka i. Men som sagt, det kan bli lite mörkt. Men vi är väldigt nöjda med det. Och sen så dagens fråga nummer 2. Vilken är din favorittyp på hinder? Alltså till exempel räcke, oxer, mur. Och vilket är lättast slash roliga att hoppa med Nalle och Fideli? Du får såklart välja olika bästar som att det hoppar alla hinder olika. Min favorittyp på hinder är nog oxer på båda faktiskt. Jag tycker om oxer. För att det är så här. Eller så här parallell oxer. Nej, inte parallell oxer, vad heter det? Stigsprång. Stigsprång är det. Jag menar stigsprång. Stigsprång är mitt favorithinder att hoppa. För att hästarna hoppar alltid väldigt, väldigt bra på det. Man kommer ofta fram bra på det. Och nej, men det är bara ett bra hinder. Alltså alla hästar hoppar typ bra på stigsprång egentligen. Så det är nog det. Så ja, det var dagens frågor helt enkelt. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Så ses vi i nästa som blir en Ljungby-vlogg. Bye!